Hej, Thomas Karlsson, biträdande rektor på Aperydsskolan i Båstad. Jag tänkte ta tillfället i akt att besvara några av de vanligaste frågorna som vi som skola får. En jättevanlig fråga handlar om internatet, vad det är för något och vad det kostar. Internat innebär helt enkelt att man bor här på skolan, vilket ungefär 90 elever väljer att göra varje år. Då äter man frukost, lunch, middag och kvällsmat på sin skola. Och det här, det kostar ju mellan 3200 och 4400 kronor i månaden. Alltså att bo på internatet. Att gå på skolan kostar självklart ingenting. Det som skiljer mellan det lägre priset, 3200, och det högre, 4400, det hänger ihop med hur många man bor på ett rum. Det är dyrare att bo själv än att bo flera på ett rum. Och det hänger också på huruvida man har tillgång till egen toalett och badrum på sitt rum än om man delar badrum och toalett med de som bor i ens korridor. När det gäller att ta sig till och från skolan så går det skolbuss från Båstad tågstation ända nu till Aperydsskolan. Bor man Helsingborg norrut upp till Båstad och sen vägen upp till Halmstad, så kan man säga att då funkar det väldigt, väldigt bra att pendla med tåg. Skulle man bo söder om Helsingborg, norr om Halmstad eller inåt landet, så blir det lite knivigare och då kanske det krävs ett internat för att kunna få en behaglig skoltillvaro. En annan fråga vi får, det handlar om antagning, intagning, olika poäng för olika program. Och där är det tråkiga svaret att det går inte att säga. Vissa år är det jättehöga intagningspoäng på olika program och andra år är det lite lägre. Och det beror helt enkelt på hur många som söker. Man kan lite förenklat säga att högsta antagningspoäng runt en 220-230 är det att komma in på samhällsprogrammet Global Management. Vissa program är alltid fulla, andra program brukar jag ibland få lite platser över och då blir ju antagningspoängen lite lägre. Något som också flera har snappat upp är att vi har en spetsutbildning och den spetsutbildningen heter etisk modedesign och är alltså ett estetiskt program, och då är det många som undrar vad det är en spetsutbildning. En spetsutbildning betyder att den här utbildningen finns bara på Aperydsskolan och att den bedrivs i samarbete med en högskola och i det här fallet i samarbete med Textilhögskolan i Borås. Det betyder rent konkret att elever som går den här utbildningen får ungefär halva sin hyra betald av CSN just eftersom utbildningen bara finns här på Aperydsskolan. Och självklart, som ni förstår, så är en spetsutbildning ganska eftertraktad att gå på och ett av våra mest populära program. Många vanliga frågor handlar också om hur många vi är på skolan och fördelningen tjejer och killar och så vidare. Just nu så är vi ungefär 215 elever på skolan. På vissa program, som till exempel de estetiska, så är det en majoritet tjejer. Medan på de andra programmen så är det ungefär 50-50. På restaurangprogrammet, på träningsprogrammet, på samhällsprogrammet så är det ungefär lika många killar som tjejer som går där. En annan fråga, det handlar om om det finns goda möjligheter att få hjälp här på skolan. Har ni elevhälsa, kuratorer och så vidare? Och svaret är ja, självklart har vi det. Vi har ett elevhälsoteam med alla de kompetenser som man ska ha. Vi har kurator, vi har skolpsykolog, vi har skolläkare. Här är speciallärare, specialpedagog och studie- och yrkesvägledare som jobbar med att hjälpa elever, genomföra anpassningar och guida eleverna genom sina tre gymnasier. Hur gör man för att få reda på mer och kan man komma och besöka skolan? Ja, det är klart man kan. Man kan alltid skicka ett mejl, man kan ringa till oss, man kan komma på våra öppna hus eller man kan boka in en skuggning. Då får man följa med en klass under en dag och så får man testa på hur det är att gå på skolan. Är man nu långväga ifrån och kanske vill testa på hur det är att bo på internatet så kan man göra det också. Kan man boka upp sig så man skuggar 2 dagar så ordnar vi boende över natten här så får man testa på hur det är att vara internatelev. Nu tror jag att jag summerat de vanligaste frågorna som vi brukar få. Har du några andra frågor? Som sagt, tveka inte att kontakta oss. Tack så mycket!